Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra avsnittet lyfter vi fram ännu fler personer som redan från början har haft de rätta frågeställningarna men sedan av olika anledningar fastnar helt i de skendebatter som fortfarande förpestar hela Palmemordskretsen. Att inte alla nu kan förstå att allt detta verkligen bekräftar exakt på vilket sätt vi blivit bedragna av regeringar, myndigheter och media under alla år är för mig en gåta. Tyvärr verkar avsaknaden av uppropen mot allt detta lysa starkt med sin frånvaro än så länge. Men den totala avsaknad av vettiga diskussioner i de flesta Palmemordsforumen vittnar i alla fall om att det finns många som har börjat ta till sig av verklig kunskap och verkliga belägg. Nu behöver dock personer bli aktiva i att hjälpa till med att få fram sanningen och avslöja mörkläggningen. Så i denna del kommer vi i folkbildningens tecken försöka stämma av om mycket av det som lyfts fram på kanalen tidigare har sjunkit in ordentligt, när vi nu äntligen kommer att försöka summera poddens 400 avsnittsjubileum. Hade gärna sett hur andra redan nu kan se igenom den mörkläggande retorik som podden genomgående och genomskinligt fortfarande ägnar sig åt när de får möjlighet. I stort, den avsaknad av vettiga och relevanta frågeställningar i de program podden nu anordnade ger vidare belägg för mörkläggningen, men de högst begränsade personer som ställde avslöjande frågor gjorde i alla fall att jag blev upplyft av hur många som nu kommit till insikt om vad podden pysslar med, vilket jag anser vara glädjande. Det hade såklart varit trevligt om andra i folkbildningens tecken exempelvis kommenterat på min kanal om hur de nu tagit till sig av alla tips som tidigare presenterats för att förstå hur mörkläggningen fungerar, men för att stämma av om andra nu själva kan förstå hur det går till, kommer vi såklart lyfta fram några viktiga saker ur de 4 program som får utgöra poddens 400 programsjubileum. Som vi redan innan tog upp kom det såklart inte att handla om något relevant i stort. Ingenting om Theo eller hans likhet med grannmannen som vittnet Birgitta Wennerling skissade. Ingenting om Engström som det förväxlade och flyende vittnet upp på åsen, som sedan hjältemodigt stoppade poliskommissarie Gösta Söderström på Kungsgatan. Ingenting om att det var en stejbehindövning på mordnatten som var skälet till hela mörkläggningen från Palmeskenutredningens sida. Det var bara exempel på att det kan ha varit en övning, ett exempel som vi absolut kommer att återkomma till. Ingenting om Sydafrika och deras inblandning i mordet. Så, hur fick de då 4 poddavsnitt att passera, helt utan att svara på en enda relevant fråga? Helt utan att komma en enda millimeter närmare sanningen? Det ska vi försöka gå igenom kortfattat här.
Självklart kan man analysera varenda detalj som varje person slänger ur sig, men förhoppningen med att lista några utvalda exempel i detalj gör att alla andra kommer att se igenom resten genom att tillämpa samma typ av analys. Det är nämligen inte så svårt när man väl förstår hur de gör. De har gjort det länge nu och vågar inte gå utanför sina inarbetade ramar. Men vi kommer att få dela upp detta på flera avsnitt. Jag inser att det, precis som i många kommentarer till mina videos, finns de som har svårt att ta till sig av metoderna och kunskapen. I folkbildningens namn bör jag då självkritiskt anpassa mig till denna roll och försöka lyfta fram några saker i taget. Allt för att alla andra ska få möjlighet att verkligen ta in, kunna lyssna själva och gå igenom det material det hänvisas till. Även se tidigare avsnitt i serien som redan redovisat många av de belägg som styrker händelseförloppet. Så, vi kommer att gå igenom de 4 avsnitt som podden nyligen producerat i sitt 400-programsjubileum. Det är nämligen mycket avslöjande för hela mörkläggningen, när väl denna samling av kärnan i mörkläggningen, efter nedläggningen av fallet, samlas och avslöjar sig själva. Ur ett vittnespsykologiskt perspektiv är det förstås julafton. Mycket av det mönster som herrarna använder är redan välkända hanteringar av frågeställningarna, och hade de suttit i mitt förhörsrum hade de inte haft en enda chans att komma undan så lätt som de gör i deras envägsforum. Mönstret är så uppenbart och genomskinligt att det enda som gör att de lyckas komma undan med detta är att de alla är med på det och får det att låta som de diskuterar något relevant. Första avsnittet kan man i princip hoppa över eftersom det bara var en standardmässig genomgång av alla tidigare avsnitt, vilket alltid ska bli en uppenbart påklistrad eufori i navelskådande ryggdunkningar som bara ska handla om hur mycket, hur bra och hur genomgående de har täckt många delar av utredningen. Det handlar bara om att gå igenom de 100 senaste avsnitten och tillrättalägga tidigare pinsamma klavertramp, precis som tidigare. I princip bör man hoppa över ett så uppenbart tillrättaläggande avsnitt eftersom man redan vet hur det kommer låta när de båda, mer eller mindre, lyfter varandra till skyarna och stryker varandra medhårs, så till den grad att det till och med blir äckligt och obehagligt att lyssna på. Men, i folkbildningens namn, får vi stå ut med det och gå och ta en lång dusch mellan varven, när det blir för påklistrat och kladdigt i de retoriska kakafonierna. Allt för att kunna tydliggöra på vilket sätt detta sker. Det är nämligen inte så svårt att se igenom detta mönster, när man väl hör hur de hela tiden använder samma typ av retorik. Förstår ni inte då att det verkligen kan vara en tillgång till hur de fortfarande håller på? Att de fortsättningsvis ger förklaringar till vad man behöver gräva vidare i och vad man inte behöver bry sig om. Vi kommer att gå igenom mycket konkreta saker framöver som hjälper en att utreda. Förstår inte alla att det är just på grund av hur genomskinligt de arbetar, hur de vinklar informationen, som gör att man inte behöver gå igenom Palmeskenutredningsmaterialet för att förstå vad som är relevant och inte. Man behöver bara förstå hur dessa 4 försöker vinkla informationen för att förstå vart man ska gräva vidare. Det bästa med det hela är att oavsett om man tydliggör detta så fortsätter de på samma sätt. Att de inte ens blir stoppade av andra som i alla fall inser vilken hjälp de varit för att kunna lösa upp hela Palmemordet blir nästan komiskt i sammanhanget, om det inte var för att det är så fruktansvärt, det som de bidragit med. Att för ekonomisk ersättning fortsätta att bedra hela svenska folket, skrattar bakom ryggen på alla när de lurar av hederliga okritiska människor pengar för att få bli hjärntvättade på konferenser, Palmevandringar eller helt oemotsagda, fortsätter att sprida sin desinformerande dynga via podden. Så, det första avsnittet, om man nu klarar av att lyssna på det, innehåller ändå mycket viktig information. Det är nämligen i det totalt överdrivna upplyftandet av många av de personer de haft med i podden som avslöjar precis på vilken sida av mörkläggningen personer befinner sig på. Det avslöjar vilka bakomliggande motivbilder som finns för poddens arbete, vilket då också ger belägg för
hur bred mörkläggningen verkligen är. De otroliga hyllningarna av Sonny Björk, Lasse Lampers, Bo G. Andersson som fantastiska personer, trots att de uppgifter de kommer med mycket starkt borde ifrågasättas kritiskt. Att de bara råkar ha intervjuat en person som sedan kommer med en sjukt skruvad och fiktiv dokumentär på statstelevisionen avslöjar såklart hur uppenbart planerat hela tilltaget varit för att få sin spridning i Palmemordskretsen. Självklart ska Palmemordskonferensen säljas in samtidigt som administratörerna i Facebookgrupperna ska hyllas. Poeten och hans kanal ska lyftas fram tillsammans med de uppenbara skendebatterna med Thomas Pettersson och Gunnar Wall om Engströms varande på mordkvällen. Hela denna debatt som fördes i flera år efter nedläggningen, trots att båda sidor mörkar var hjälten och det förväxlade och flyende vittnet Engström egentligen pysslade med på mordkvällen när han stoppade poliskommissarien Gösta Söderström på Kungsgatan. Avsnittet ska självklart lättas upp med SVT:s hånande komedi om Palmemordet, det helt ointressanta vägsaltspåret som fick sådan oförtjänt uppmärksamhet, men i alla fall innebar att Svenska Dagbladet nu avslöjade sig själva som en del av mörkläggningen. Det stärker verkligen uppfattningen om hur bred inblandningen är bland gammelmedia. Visst uppmärksammas det ännu en gång att någon som bidragit till några avsnitt har gått bort, men detta överdrivna hyllande och i samband med det självömkande och offerkoftamående av den ena programledaren är otroligt avslöjande för vilken smutsig självupptagen retorik som genomgående ska genomsyra poddavsnittens innehåll. Jag påminner verkligen om det förra avsnittet av uppföljningen om hur programledaren betedde sig mot vittnet Anna Hage i samband med den påhittade historien om ynglingen. Vi kommer mycket snart återkomma till detta igen. Avslöjande nog handlade bara sammanfattningen av Sydafrikaspåret de gjort till stor del bara om hur man uttalar ett namn och hur de själva skådespelade sig igenom spåret. Vi kommer absolut återkomma även till detta tilltag framöver, det kan jag lova. Det provocerande överslätandet och tillrättaläggandet i avsnittet av hur två personer med bara ett enda mål i granskar granskarna, när det uppenbart bara handlar om att ifrågasätta varför Engström aldrig blivit uppmärksammad som gärningsman genom att ifrågasätta Borgnäs outtröttliga arbete genom åren, som vi absolut kommer att ta upp framöver i ett avsnitt. Det är ett sådant fruktansvärt ogrundat påhopp på denna sanna hjälte. Att programledarna bara slätar över hela detta tilltag med att tanken var god vittnar bara om vilken typ av självbedrägeri som människor själva använder sig av för att om möjligt kunna leva med fruktansvärda saker som de medverkar till. Att de även framlyfter det för andra publikt vittnar bara om hur genomsjuk hela mörkläggningen har blivit, när det inte ens finns en enda grundläggande respekt för att dedikerade och mycket hängivna journalister ägnat en stor del av sitt liv för folkets och sanningens skull. Det är fruktansvärt hanterat och måste avslöjas. Att programledarna sedan bara hänvisar till andra poddar de gör och hur de hyllar andra som hjälper dem vittnar bara om hur lite tid de egentligen lägger på det relevanta i mordfallet. Men, för att välja ut något konkret ur det första avsnittet, lyssnar vi på ett utmärkt exempel på höjden av självbedrägeri och retoriskt smutsigt agerande när programledaren försöker släta över sitt egna tilltag med ynglingen. För att verkligen försöka förklara detaljerna i hur man enkelt bryter ner de pinsamma bortförklaringarna tar vi det systematiskt. Vi återger. I ett avsnitt av podden så börjar alltså den obehagliga programledaren försöka förklara hur han blev kontaktad av ynglingen. Direkt slänger han upp att är det sant är det fantastiskt och är det inte det, så är det intressant rent psykologiskt. Att någon skulle ljuga ihop en sådan historia, helt enkelt. Det kan vara en av de mest idiotiska pinsamma efterhandskonstruktionerna som omgärdat Palmemordet. Självklart ska programledaren försöka blanda upp och bortförklara det avsiktliga villospåret genom att argumentera för att han ofta får tips och olika teorier att ta ställning till. Han fortsätter hävda att det är sällan han går vidare med något tips, men just denna gång argumenterar han för
att det fanns någon att prata med. Äckligt lismande lyfter han även fram att andra har anklagat honom för att inte vara tillräckligt konspiratorisk tidigare, där han alltså har mag att hänvisa till ljudförvrängarens ljudfil, och det skulle också vara ett argument för att han pushade fram ynglingen. Hoppas ni verkligen förstår hur den sjuke programledaren alltså får det att låta som att det är alla vi andras fel att han gick vidare med villospåret. Den pinsamma programledaren fortsätter även att hävda att det journalistiska arbetet kring ynglingen var så roligt också. Där han fick gräva ordentligt. Man kan lätt fråga sig, hur gick det? Går det verkligen att släppa fram ynglingen och orsaka Anna Hage sådan skada och sedan kalla det journalistik? Det är smutsigt, ruttet och helt förkastligt. Hur ungigt. Så för att tillrättalägga hela tilltaget med ynglingen som aldrig borde ha sett dagens ljus överhuvudtaget, så använder alltså programledaren olika efterkonstruerade argument. Att oavsett om det är sant eller inte, så är det i så fall psykologiskt intressant om det inte är sant. Programledaren fortsätter och säger att det var för att han hade fått kritik tidigare för att inte vara tillräckligt konspiratorisk av andra som han gick vidare med ynglingen. Programledaren nämner även att det var väldigt journalistiskt intressant att få gräva och utreda lite, för en gångs skull. I och med detta hävdar programledaren fortfarande att det var rätt och att det har sin plats att lyfta fram ynglingen. Detta kan vara den mest pinsamma efterkonstruerade bortförklaringen som hittills uttalats i Palmemordssammanhang för att överhuvudtaget lyfta fram denna uppenbart påhittade historia. Så, vi försöker bryta ner argumenten som programledaren för fram för att försöka analysera alla tokigheter så detaljrikt som möjligt i folkbildningens namn. För det första så är det inte intressant att få reda på hur någon hittar på en sjuk historia kring Palmemordet för alla de som verkligen är intresserade av sanningen. Det är bara intressant om man vill desinformera så mycket som möjligt och skapa skendebatter av ingenting. Ifall det var intressant med sagoberättelser i samband med Palmemordet, hade de väl kunnat göra avsnitt av alla de som erkänt mordet själva istället. Hade inte det blivit 130 avsnitt till? Att programledaren ens ger sken av att vara journalistisk i detta sammanhang blir ett fruktansvärt hån mot alla som har den utbildningen, den granskande etiken och moralen i grunden. Fundera verkligen på detta. Skulle en normal journalist ha inställningen att jag låter någon berätta en helt galen historia som helt ifrågasätter vittnet Anna Hages alla uppgifter vid mordplatsen och i princip anklagar henne för mened varje gång denna sagoberättelse berättas? Är det verkligen en ansvarsfull journalist som uttalar sig så, eller är det ett desperat sjukligt grepp av en desperat sjuklig mörkläggning? Finns det inget publicistiskt ansvar i samband med att man lyfter fram denna uppenbara lögn som alla andra sågar efter den första beskrivningen av händelseförloppet? Det enda psykologiska intressanta med att lyfta fram hela denna sjuka historia handlar mer om varför någon överhuvudtaget har diskuterat detta i något av de forum som finns tillgängliga. Hur alla inte förstår hur poddens uppenbara desinformerande upplägg inte är helt glasklart för alla andra. Där skulle jag vilja göra en studie för att undersöka hur det står till med kunskapen om materialet, grundläggande rimliga slutledningsförmågor och ett grundläggande källkritiskt förhållningssätt. Sedan skyller alltså programledaren på att han fått kritik för att han inte varit tillräckligt konspiratorisk tidigare och att han därför gick vidare med ynglingen. Det här kan, på psykologispråk, kallas för direkt undvikande och projicering. Allt för att slippa ta ansvar själv för något och försöka skylla på någon annan. Mycket vanligt inom politisk retorik, där det bara handlar om att aldrig erkänna egna misstag, utan kan man, så försöker man skylla på någon annan. Då slipper man ta ansvar själv och projicera detta på andra, som i detta fall inte ens är någon, utan bara något som programledaren försöker hävda. Det sjuka blir att han samtidigt säger då att om tillräckligt många tycker att han är för journalistisk, så kan han helt lägga detta åt sidan för att tillgodose kritiken.
Ni förstår att hela resonemanget blir helt ohållbart. Det är ett pinsamt försök att ducka för ansvaret, att lyfta fram sagan som inte ens de egna, normalt stöttande mörkläggarna kunde argumentera för i forumen. Vi kan verkligen fördjupa oss i det, om intresse finns. Det är mycket avslöjande hur detta påhitt inte föll väl ut, ens i de egna kretsarna. Sedan kommer argumentet att det var väldigt intressant personligen för att han fick gräva journalistiskt. På riktigt. Hade han verkligen grävt journalistiskt så hade även han kommit fram till att ingenting kan stämma med det verkliga händelseförloppet. Det räcker med att förstå att de sagoberättande var på en helt annan gata i samband med skotten och att Annas historia och identifiering av Stefan Glantz helt förkastas. Det finns inga möjligheter att ens kunna ducka för allt det som programledaren tidigare pratat om i flera hundra avsnitt i podden, som skulle ens ge det minsta utrymme för att denna berättelse skulle vara sann. Även det pinsamma hyllandet av Johan eller Jean eller MOP-spanarens sågning av ynglingens historia väcker verkligen den riktigt viktiga och rimliga frågan i sammanhanget. Varför kontaktade då inte programledaren deras egen husexpert innan de valde att gå vidare i flera avsnitt i podden? Varför var det inte viktigare att källkontrollera uppgifterna innan de berättade om detta för alla poddenlyssnare och helt sänkte det redan låga förtroendet för podden ännu mer? Då måste man verkligen fråga sig vad det var som var så intressant med det grävande journalistiska arbetet som programledaren gjorde innan en expert fick såga materialet totalt, hur enkelt som helst. Precis som alla andra gjorde så fort de hörde sagan. Hade jag misslyckats så totalt med min egen grävning hade jag såklart inte varit lika nöjd och stolt för att jag gjort det som programledaren ger sken av. Vad hade du varit? Ställ dig själv frågan. Det är såklart allt detta som avslöjar hur avsiktligt planerat hela upplägget var och hur efterkonstruerad all argumentation är. Förstår ni nu hur man bryter ner argumenten, ställer de relevanta motfrågorna som helt tydliggör vilka bakomliggande motiv som ligger till grund för helheten? I vanlig ordning ska tillrättaläggningar i vanlig politisk retorik hamras in, så i avsnitt 3 kommer samma självbedrägliga uttalande tillbaka av programledaren. Vi återger. I ett annat avsnitt fortsätter alltså den obehagliga programledarens inhamring av det intressanta med villospåret ynglingen skulle vara oavsett om det stämmer eller inte. Det ska framställas som att han nu lägger sin journalistiska granskande del helt åt sidan för att bara återge någon annans fiktiva historia. Så, oavsett om det är sant eller inte, så blir det en bra historia. Finns det verkligen någon som helst trovärdighet kvar i vad podden företar sig? Svammel, bortförklaringar, efterkonstruktioner och smutsig retorik. Så, programledaren skulle alltså inte ha kastat sig in med huvudet före, grävt journalistiskt och ändå varit nöjd med utfallet. På riktigt. Trovärdigt. Pinsamt. Nu tog i och för sig alla de andra i panelen avstånd. Redan tidigare har ju Johan, eller Jean, eller MOP-spanare sågat uppgifterna, för det så hyllas han ju enormt av programledaren. Men det är viktigt att förstå att programledaren gjorde ännu ett avsnitt efter sågningen, vilket såklart avslöjar det mesta. Av helt självklar uppenbar självbevarelsedrift får Gunnar i alla fall lyfta fram att han inte tror ett ord på vad ynglingen säger, eftersom det varken finns stöd i oskyldiga vittnens uppgifter eller ens har en rimlig verklighetsförankring. Vi återger. I klippet är det även Gunnar Wall som helt dissar villospåret om ynglingen, eftersom den sammantagna bilden av vittnenas uppgifter inte ger något stöd för att ynglingens påhittade historia skulle vara riktig. Är det inte märkligt att den obehagliga programledaren grävde så journalistiskt ordentligt i just det här tipset? Vad säger det om hans journalistiska kompetens eller hans mörkläggande agenda?
Men det blir nästan totalt tragikomiskt för programledaren när hans egna parhäst sedan reflekterar och lyfter fram exemplet med att han själv fyllt sina påhittade verk med just detaljer för att det ska verka mer trovärdigt. Precis det som har varit så intressant med Ynglingens saga. Vi återger. I ett klipp kliver alltså den bekräftelsesökande programledaren in och helt dissar sin obehagliga kompis genom att hänvisa till att, när han skriver skönlitterärt och vill göra en scen mer trovärdig, så fyller han alltså ut med fler detaljer. Precis det som den obehagliga programledaren, som själv kallar sig journalist, tyckte var argumentet för att lyfta fram hela villospåret. Så pinsamt. Så uppenbart mörkläggande. Så skamligt, så klockorna på Saab stannar. Är det inte helt uppenbart hur pinsamt komiskt det blir att fortsätta hävda det som programledaren gör? Fundera på om du själv skulle fortsätta hävda att tilltaget var bra när alla de andra i samma program sågar uppgifterna hur enkelt som helst, och du samtidigt påstår att du grävt journalistiskt i alla detaljerna som du tycker är så detaljerade. Fundera på om du, som normalt funtad människa, inte skulle skämmas ögonen och öronen ur dig i samma situation. Att då programledaren får detta till att verka intressant blir såklart bara riktigt pinsamt och rent katastrofalt när det kommer till trovärdighet i sammanhanget. Hade jag varit mån om någon form av förtroendekapital i en podd efter 400 avsnitt hade ju denna programledare fått tagit en timeout direkt. Det är till och med en direkt fråga från en person om att programledaren lyfte fram hur detaljerade uppgifterna var och hur programledaren slingrade sig så mycket han kunde. Vi återger. I ett avsnitt kommer alltså frågan från en lyssnare, den om att den obehagliga programledaren verkligen tror att ynglingen varit på mordplatsen just baserat på detaljer han kan återge. Lyssnaren undrar alltså vilka detaljer det handlar om. Redan i frågan finns den kritiska frågan, om det inte kan vara uppgifter som ynglingen bara har läst sig till. Den obehagliga programledaren kan då inte ens minnas om han faktiskt har sagt det eller inte, men skulle han ha sagt det, så får han stå för det. Han har alltså inte grävt så djup i uppgifterna, så han kan komma ihåg det, eller inte. Pinsamt. Vidare argumenterar programledaren för att berättelsen är så extremt detaljrik. Det är miljöerna runt mordplatsen som han i och för sig skulle ha kunnat sett i tidningar. Det är färgen på stolarna i barackerna som såklart ingen kan kontrollera längre. Programledaren har därmed svårt att tro att man kan hitta på sådana saker, men samtidigt håller han med frågeställaren om att det inte går att kontrollera uppgifterna, som färgen på stolarna eller ledningar mellan baracker och närliggande hus. Som om det skulle vara en svår sak att räkna ut, utan att ha varit där, eller? Svamlet fortsätter bara om att det är detaljrikedomen som gjorde intryck, och att det kan mycket väl vara så att allt är påhittat, och kan vara svårt att kontrollera nu. Ni minns väl hur kul det var för programledaren, att det är just detta tips, gräva så journalistiskt, så när färgen på stolar i baracker hittas på, då är programledaren helt förförd. Jag hoppas verkligen att alla som har betalat podden pengar i någon form skäms ordentligt för det och kalibrerar sin kritiska kompass efter detta. Vi kanske kan lyssna på vad frågeställaren baserar sina uppgifter på, så får vi ta del av hur allt detta såldes in tidigare. Vi återger. Så redan i ett tidigare avsnitt var det just den otroliga detaljrikedomen och att det ska ha med färgen på stolarna i barackerna att göra även denna gång. Det är då den obehagliga programledaren konstaterar att ynglingen måste ha varit på platsen. Det räckte alltså med att hitta på en färg på stolar i en barack, en uppgift som aldrig går att kontrollera. Denna enda påhittade uppgift är alltså den enda som ligger till grund för att programledaren lyfter fram ynglingen i flera poddavsnitt, trots att ynglingen själv trakasserat det redan drabbade vittnet Anna Hage. Så till den grad att Anna ville stänga ner sin egen Facebook-sida. Var det verkligen värt det? Vad hände med de journalistiska övervägningarna där? Köper verkligen andra de pinsamma bortförklaringarna?
Genomskinligt och uppenbart pinsamt. Hur denna person får finnas kvar i denna podd, om man skulle vilja ha kvar lyssnare i framtiden, är för mig en gåta. Det verkar som att allt är tillåtet, eftersom korthuset ändå håller på att rasa ihop totalt. Ni förstår att allt detta bara är pinsamma efterkonstruktioner för en helt desperat podd som behövde störa Palmemordsintresserade i samband med att Stocklassas serie var på gång, som i alla fall handlar om de verkliga gärningsmännen bakom mordet. TV-serien, som bara sändes på betalkanaler. Självklart inte på någon av de kanaler vi alla har möjlighet att titta på. En annan viktig aspekt i sammanhanget. Har ni förresten hört någonting i podden om denna serie? Har den diskuterats? Har det pratats något om att locket lagts på mellan de svenska och sydafrikanska regeringarna? Blev det någon diskussion om seriens viktiga information om att Stay Behind-organisationen hade en övning på mordnatten? Det är alltså det som inte tas upp som belägger hur avsiktligt filtrerande hela podden är i allt de gör. Vilket såklart leder oss in på allt det som har med vittnet Anna Hage att göra. Märk väl. Inte ett enda ord i podden om hur ynglingen påverkade Anna så till en grad att hon var nära att stänga ner hela sin sida på Facebook där hon kan ha kontakt med personer som läst hennes bok. Det var helt uppenbart hur Anna förstod att podden och just denna programledare låg bakom tilltaget, även om han försökte gömma sig bakom samma pinsamma argument som kommer fram nu. Vi tog upp detaljerna om hur podden har behandlat Anna och recensionen av hennes bok tidigare. Detta heroiska vittne från mordkvällen som redan fått stå ut med så mycket i sitt liv för denna mörkläggnings skull. Hon blev i samband med ynglingen på nytt trakasserad och fick stänga av personen från sin sida. Inte ett enda ord om detta i podden. Ni hörde väl hur programledaren rättfärdigar allt detta som att det har sin plats där. Är det verkligen något som Anna Hage också tycker och ställer upp på, tror ni? Var det inte podden som inte skulle gå vidare om ynglingen hade gjort det han gjorde? Fundera på hur uppgifterna granskades innan de fick utrymme i en massa poddavsnitt. Fundera verkligen på hur mycket journalistik det är i detta tilltaget. Fundera i förlängningen på vad begrepp journalist sjunker till i Sverige med sådana tilltag. Finns det överhuvudtaget någonting kvar i den titeln i Sverige med tanke på vad som hänt de senaste 30 åren när fruktansvärt smutsigt retoriskt agerande ska döljas och lindas in i begreppet journalistiskt intressant och journalistiskt grävande? Det är i alla fall något som podden bidrar med. Har verkligen inga riktiga journalister några synpunkter på detta? Är de nöjda med att sitta tysta, på händerna, på avlöningslistan hos mediebolagen? Kom ihåg. Det spelar ingen roll om någon berättar vilken färg det var på stolarna i baracken, när vittnet Anna redan berättat att hon till och med såg samtalet, innan skotten, och sedan hur hon var snabbt framme vid paret, strax efter att hon sett Olof falla till marken. Hur någon annan skulle ha varit Stefan Glans, som Anna till och med varit i tidningen tillsammans med efter mordet, när de fick ett pris tillsammans, för det som de gjorde på mordkvällen. Förklara gärna för mig hur man journalistiskt kan misslyckas så katastrofalt med att syna dessa sagor, om det inte bara är ännu ett avsiktligt desperat tilltag av den mörkläggande podden. Det är fruktansvärt smutsiga anklagelser som blir resultatet av att lyfta fram en sådan sjuk historia, och att göra det på detta sätt är helt oförsvarligt. Det är därför programledarens vinkling till att det skulle vara intressant, även om det inte är sant, faller som ett korthus. Att samma programledare också sågade Anna Hages bok genom att antyda att verkliga händelser var påhittade och känsliga och på gränsen till sjukliga Anna bara är en girig person som bara vill sälja böcker, har vi redan tydligt redovisat i ett tidigare avsnitt. Allt finns tillgängligt för alla att lyssna på i poddavsnittet, som inte bara skulle ha klippts ner utan helt raderats om podden varit genuina i deras uppskattning för vad Anna gjorde på mordkvällen.
Att alla mörkläggare efter detta inte undviker denna programledare och dess agerande som någon som dragit in pesten i mörkläggningskretsarna måste vara ett mirakel. Det säger kanske något om hur insyltade alla dessa verkligen är i alla dessa lögner, även om vilken roll denna sjuka programledare har i mörkläggningen, för att inte alla tar ett direkt avstånd från detta sjuka tilltag. För att ytterligare ge tips på hur man synar sådana retoriska bluffar som programledaren kommer med, för att försöka tillrättalägga sitt agerande, så handlar det om att försöka tänka sig in i hur man själv hade kunnat agera i samma situation. Hade han verkligen grävt och av misstag släppt serien, så hade han såklart kunnat erkänna det. Att han blev lurad och förförd av en saga, som redan i sin absolut första beskrivning av händelseförloppet aldrig kan ha hänt, baserat på andra vittnesuppgifter. Att han brust i sitt journalistiska förhållningssätt. Att han blev påverkad av andras önskan om hur han skulle ha varit. Erkänna det, pudla och gå vidare. Förklara i detalj hur illa Fynglingen hanterade Anna Hage i samband med hela historiens framväxande. Att podden tar starkt avstånd från ett sådant beteende och att smutskasta de vittnen som redan blivit så drabbade genom åren. Podden hade som en fin gest kunnat plocka bort det fruktansvärda påhoppet på Anna som person i bokrecensionen. Ställ er då frågan varför detta inte sker. Ofta är det i kontrasterna mellan vad som borde ha hänt som man förstår hur avsiktlig, hur genomskinligt och hur fruktansvärt detta tilltag och det teflonbaserade självförljugna förhållningssättet som uppvisas och uttalas i samband med avsnitten som nyligen producerats. Detta sjukliga rättfärdigande av det fruktansvärda man bidragit med är inte långt ifrån vad verkliga gärningsmän intalar sig själva när de har utfört fruktansvärda handlingar mot andra. Det vet alla som har stor erfarenhet av att lyssna på utsagor från rättegångar. Här uppmanar jag även alla mörkläggare som ännu inte är på denna sjukliga nivå för att verkligen fundera över vilken person och vilket agerande ni stöttar. Hoppas ni verkligen förstår hur illa det här är och bara bekräftar hur urspårat allt redan blivit. Är det verkligen fortfarande något att ställa upp på? Är det något som era barn ska växa upp i? Är det en framkomlig väg för Sverige i framtiden? Jag tror det får räcka för detta avsnitt, så får analyserna av argumenten som lyfts fram verkligen sjunka in hos alla. För er som verkligen vill öva på detta, så lyssna igenom avsnitten själva, ta in argumenten, tillämpa dem på ert egna tankesätt och kunskap om Palmemordet. Kontrollera uppgifterna för att säkerställa att det verkligen är som det påstås, så ska vi avslöja fler saker framöver i den smutsiga retoriken. Men ett annat bra tips, om man vill vara förberedd på att något man ska lyssna på redan på förhand är vinklat, så vill jag bara lyfta fram en extra sak som jag blivit anklagad för nyligen. Det är bland annat för att uttala mig om något innan jag har alla fakta. Nyligen handlade det om att uttala sig om detaljer i Gunnars bok utan att ens ha läst den. För mig är detta viktigt att lyfta fram som en del i att förstå bakomliggande motiv. Förstår man redan på vilken sida om mörkläggningsskiljelinjen som någon står, alltså de bakomliggande motivbilderna, behöver man knappt läsa detaljerna för att förstå hur en person vinklar allt till att passa den linje som den försöker lyfta fram. Speciellt som man vet att den personen har viktiga uppgifter som den mörkar med. Det är bland annat det vi kommer att syna och tydliggöra mer framöver. Men för att koppla detta till de senaste poddavsnitten så lyfts det fram att en Jon Jordås ska bli intervjuad i nästa avsnitt. Precis, som jag tidigare nämnt, blir det då viktigt att innan man ens lyssnar på denna person, att bilda sig en uppfattning om vem det är och vilken agenda han har. En snabb googling på en person som har ett så ovanligt namn, så visar det sig att han arbetat på Statsradion tidigare. Och vad är det på senare år som Statsradion har producerat när det gäller Palmemordet? Det är såklart de filtrerade åsedenbanden och allt tillrättaläggande som skett i och med att dessa lyfts fram. Ni vet, samma Statsradio som märkligt nog hade fel på tekniken på mordnatten och hjälpte Palmeskenutredningen
att mörklägga och städa bort hela Stay Behind-övningen. Samma statsradio som hade den härning, där bland annat journalisten Sven Aner och andra privatspanare skulle sågas vid fotknölarna. Blir det då inte avslöjande när den mörkläggande podden väljer att anordna en intervju med den personen som var exekutiv producent för just den programserien? Är det så svårt att förstå hur genomskinligt uppenbart det är att det ska lyftas fram något helt ovidkommande ännu en gång i ett poddavsnitt? Ska det handla om den fortsatta skendebatten kring Engström, tro? Snälla, ser inte alla de mönster som fortfarande pågår och hela tiden bygger på samma typ av desinformerande innehåll? Nu har ni förhoppningsvis en mer kritisk inställning och kan tillämpa några av metoderna som vi tagit upp i detta avsnitt, så fortsätter vi med fler avslöjande agerande framöver.